Gunnar Ekelöf, 1907-1968. Gunnar kom från ett högborgerligt Stockholmshem. Han hade akademisk utbildning, men som diktare var han allt annat än traditionell. Han litade envist till sin självsyn, sin personliga uppfattning och sina existentiella utgångspunkter. Debutsamlingen Sent på jorden från 1932 chockade den svenska allmänheten. Den saknade stora bokstäver och vissa textstycken var tryckta i rött eller med skiftande typstorlekar. Det här, det var radikal modernism. Inspirerad av arabisk lyrik, orientalisk mystik och fransk surrealism. Ekelöfs metaforspråk var någonting nytt för den svenska publiken. Och det bygger på, citat, både på mystikens korrespondensuppfattning, där det jordiska har sin direkta motsvarighet på ett kosmiskt plan, och på synestesier, det vill säga sammanförningar av olika intryck från skilda sinnesområden. Slutcitat. Också romantiken blev en stor inspirationskälla för Ekelöf med sin mystik och subjektivism. 1941 kom samlingen Färjesång, och det är från den vi hämtar dagens dikt Eufori. Vid den här tiden hade Ekelöfs stil blivit mer abstrakt, enklare och mer avskalad och dessutom befriad från bildspråklig överbelastning. I en tid av massideologi och hysteri skrev Ekelöf fram sin ensamma, individualistiska människa som skulle komma att prägla kommande epoker. Eufori. Du sitter i trädgården ensam med anteckningsboken, en smörgås, pluntan och pipan. Det är natt, men så lugnt att ljuset brinner utan att fladdra. Sprider ett återsken över bordet av skrovliga plankor och glänser i flaska och glas. Du tar en klunk, en bit, du stoppar och tänder din pipa. Du skriver en rad eller två och tar dig en paus och begrundar. Strimman av aftonrodnad som skrider mot morgonrodnad. Havet av hundlokor, skummande, grönvitt i sommarnattsdunklet. Inte en fjäril kring ljuset, men körer av myggor i eken. Löven så stilla mot himlen och aspen som prasslar i stiltjen. Hela naturen stark av kärlek och död omkring dig. Som vore det sista kvällen före en lång, lång resa. Man har biljetten i fickan och äntligen allting packat. Och man kan sitta och känna de fjärran ländernas närhet. Känna hur allt är i allt, på en gång sitt slut och sin början. Känna att här och nu är både ens avfärd och hemkomst. Känna hur död och liv är starka som vin i någon min. Ja, vara ett med natten, ett med mig själv, med ljusets låga. Som ser mig i ögonen stilla, outgrundligt och stilla. Ett med aspen som darrar och viskar. Ett med blommornas flockar som lutar sig ut och dunklet och lyssnar. Till något jag hade på tungan att säga, men aldrig fick utsagt. Något jag inte ville förråda, ens om jag kunde. Och att det porlar inom mig av renaste lycka. Och lågan stiger. Det är som om blommorna trängde sig närmre. Närmre och närmre ljuset i skimrande regnbågspunkter. Aspen skälver och spelar. Aftonrodnaden skrider.
och allt som var outsägligt och fjärran är outsägligt och nära. Jag sjunger om det enda som försonar, det enda praktiska för alla lika.